Därför ser det så förvånad ut. Jag skäl från de döda. Numera är det ett ganska lönande gebit. Du tänker springa ner till byn och skvallra. Det känner ingenting till. Var och en räddar sitt eget skinn. Så enkelt är det med den saken. Försök inte skrika. Det är ändå ingen som hör dig. Varken Gud eller människor. Det är inte värt att förvåna sig över. Jag känner igen dig, trots att det var länge sedan. Du heter Raval, från pressseminariet i Roskilde. Du är doktor Mirabilis Celestis et Diabilis. Har jag inte rätt? Det var du som för 10 år sedan övertygade min herre om nödvändigheten att dra till det heliga landet på ett finare korståg. Är du orolig? Fick du ont i magen? Nu förstår jag plötsligt mening med de här 10 åren som företags med bortkastet till ingen nytta. Vi hade för bra. Vi var nöjda. Herren ville tukta vårt belåtna högmod. Därför sände han dig! Du spydde ditt himmelska ätter och förgiftade riddaren. Jag är god tro. Nu vet du bättre, inte sant? Då har du ett tjuv istället. En lämpligare och mer välanpassad syssla denna värld för uslingar och skolkar. Har jag inte rätt? Fradil, det är inte blodtörstig. Kom ihåg en sak. Nästa gång vi råkar så ska jag märka det ansikte som man gör med små skurkar av din sort. Egentligen kom jag för att få min vattensäck fylld.